varma av oss. Det är ju de Thank you.
Alltså kan ju inte ens göra två, så bara åka dem av dem. Det var ju fyra som Det kan
Ja, verkligen. Ja, men det är ändå mycket folk. Ja, faktiskt inte lika mycket folk, och man kan inte gå in och tillbaka. Nästan någon har fått. Ja.
Där brukar det vara här. De satt ju med filtar och jackor. Nej, lämna. En brunn.